Nu ska du och jag betala ännu mer skattepengar för att motverka islamofobi. Malmö stad har till följd av Hamas terrorattacker mot Israel landat i slutsatsen att attackerna kommer innebära att fler människor får en negativ inställning till islamiseringen av vårt land. Och detta måste man motverka med alla medel. Låt mig visa hur vansinnigt detta är. En terrorgrupp av islamister attackerar ett annat land, dödar oskyldiga kvinnor och barn. Malmö stad ser på situationen och deras tanke är att oj, detta kommer göra att människor får en försämrad bild av människor som delar dessa värderingar i Sverige. De ska också lägga pengar på konflikthanteringsarbete i spåren av konflikten mellan Israel och Hamas. Alla människor med sunt förnuft förstår att en eventuell konflikt i Sverige handlar om att människor från Mellanöstern som nu bor i Sverige uppvisar samma typ av hat och oförsonlighet som terrorgruppen Hamas. Och istället för att fördöma dessa människor och göra det tydligt att de inte har i Sverige att göra, så ska man förmodligen sätta in någon blåhårig tant från socialen som ska prata om att det är fel att vilja halshugga människor. Endast i ett så galet land som Sverige kan man landa i dessa slutsatser. Och vi som inte ens bor i Malmö tvingas betala hela detta fiasko. För som ni säkert vet så lever Malmö stad på bidrag från resten av Sverige via det kommunala utjämningssystemet. Din och min lön går till att Malmö stad ska lägga pengar på att få dig och mig att inte tycka illa om människor som vill påtvinga sin islamistiska kultur på västvärlden. Försök förklara det för en människa som inte bor i Sverige hur saker och ting fungerar här. Det är nog obegripligt för de flesta.